Ett år går fort. Det var inte länge sedan HIFs knattar lyfte segerbucklan i knatteturneringen och Bosnia vann seniorturneringen. Vi pratar förstås om nyårssaluten som drar igång den 4 januari. Om vi bara som sagt kan gå in i den turneringen som lika kul som i fjol. Vi utgår från att vi absolut kan vinna den när det är tufft som sagt som du säger. Skulle vi vinna den igen va, så får man kika ut på IH och se vilka scener det blir då. Men först och främst ska man vinna den första matchen mot Allerum. Efter en snabb titt i spelträdet som lottades under torsdagen kan man konstatera att Högaborg och Ramlösa Södra kan få mötas redan i andra omgången. Eskilsminne och Rå möts i första omgången. HIF då? Jo, de ska möta Kullavägen. HIF-spelarna Benjamin och Kevin är för gamla för att spela knatteturneringen i år. Men de har fortfarande känslan kvar hur det är att stå där som vinnare. Det är mäktigt, fast det är inte lika stort som Gotia. Fast ja, det kändes kul. Jag håller med. Ni vann Gotia Cup, ja? Ja. Det var stort? Mm, det var det. Men nyårssaluten är ändå inomhus. Det är en liten annorlunda turnering. Det är en helt annan sport, ju. Det är en helt annan sport? Mm. Det känns som det, typ. Man spelar inte samma positioner och så. Det känns lite ovanligt. Alltså nu har vi spelat H&M och Brohaga. Och där har vi inte ställt upp med det bästa. Som sagt, det är utomhus som gäller. Inomhus är bara en kul grej. Så är det för oss också. Ja, men jag känner lite prestige i det. Ja, det är klart. Det är publiken. Vi har ju bra publik, så det hoppas de kommer göra samma som förra året. Helsingborgs IF1. Nu ska era kompisar försvara den här bucklan i år i HIF. Ja. För ni är lite för gamla för att spela i år. Ja. Hur tror du det går för dem? Jag tror de vinner. Jag gör med. För de har en riktigt bra trupp. Och så de spelar jäkligt fin fotboll. Men om ni skulle möts då? Vem hade vunnit det? Ni såklart. Ja. Vi hade vunnit.